Usch vad tomödslig studion är, och du kanske undrar varför. Ja, då kan jag berätta bara mellan dig och mig att den kommer inte vara det länge till. För nu på tisdag, den 10 juni, så kommer det hända något väldigt, väldigt spännande i studion. Jag ska inte avslöja för mycket, men det innehåller ordet debatt och ungdomspartier. Så byt inte kanal. Och om du nu mot förmodan skulle göra det, glöm inte att komma tillbaka.